Jag blev utkastad av en tentakel. Ja. Det är din mamma, Whippet. Det är din mamma. Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på Figwip. Hej på det, Whippet. Hej på det, valpskott. Det där var dumt. Jag börjar om. Tolas, hej. Nu kan du inte klaga på bouncen idag. Nej, jag kan inte. Nej, men Figge, ditt lilla rövtrask. Ja, vilken ful boll du har. Käften. Olgas gamla byxor. Ja. Och hej. Hej, hej. Yay, boogie. Då leder du. Bara på grund av min elakhet. Jajamän. Vill du också se mer elakheter på Figwip? Glöm inte tumma upp klippet. Gud. Klockan 8 i TV4. Nej, men vi köper husvagn. Nej, men Figgen då? Ja, men jag missade ju grejen så då fick jag göra så. Jag vet inte hur WM funkar. Aha. Holga. Så funkar den tydligen. Jag ramlade i vattnet. Varför? Åh nej, jag råkar trycka till bollen. Åh nej, det är ju jättedumt. Par. Nej, men... Hur går det här? Är det här idag? Jag vet inte vart jag ska någonstans, om jag ska vara helt ärlig. Till flaggan. Svart flagga. Jo, men... Ja, man kan skjuta hela vägen ner. Nej, Whippet, stannar där nu då. Har du ingen hatt på dig idag? Nej, jo. Det ser Yay! Inte. Double boogie! Nu leder du jättemycket. Mm, men det vet vi, det kan ändra snabbt. Ja, tre slag är ju inte så... tre slag är ju inte så mycket här, nej. Hmm. Nu ska vi se vart där hål... Borta. Vadå där borta? Kan vi göra något sånt där bara? Där borta! Ja. Yeah. Och så ska vi gå planka. Och vad tur du har ditt lilla smuts. Vad är det? Tur och tur. Skicklighet. Varför jag såg inte bara så här då? Idiot. Det Bam! Går inte bra! Jag satte den fiken! Och du, man kan ju hoppa. Ja. Mm. Jag satte den med, jag fixade med double jump, ja. Mm. Snyggt, Figgen. Oj. Vilken tur då. Blans. Nej, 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 nej. Åh, vilken flyt du har! Fy fasiken alltså. Double bogey. Ja, ja. Hä? Vad är det för flytningar? Nu ligger vi lika. Det är flytande skötare. Akta fisken nu, du. Åh, det är en wannabe high. Du kan vara wannabe high. Vänta, jag trodde det var sköldpaddor som var här. Varför skulle det vara det här? Ja, men det var det en gång i tiden. Har du drömt? Whippet! Hulaga! Oh! Fick du hål i ett där? Nej, din smutsiga lilla pirat. Jajamän, du fick ändå den på två så det var inte så illa. Jo, men jag tänkte nu jädrar. Tänkte jag. Ja. Tänkte du faktiskt. Nej, och så fick du dubbelhupp. Du blippe! Oh my god. Oh. Nej! Hej! Okej. Okay. Hallå så? Nej! Åh nej, vilken oflyt jag har! Ja, varför vill du inte bara lira i hålet för? Det vet inte jag! Nej, det vet inte du! Nu ligger vi lika igen! Nej! Jo! Gott folk! Glöm inte att lämna fet tumme upp ifall du vill se mer golfigt här på kanalen. YOLO BLABBEGINS! Nej men guldlyft ut av ditt lilla silkestun och alla hundsen sa kaka. Alla hundsen sa kaka. Vill ha kaka få smaka. Ja. Kaka ska smaka på... Nej men och så rullar jag upp där igen. Jag har sån jäkla oflyt när det kommer till de här grejerna. Ja. Jag hamnar alltid på kanten. Jag fattar inte det. Där hade jag ju rullat upp igen. Du tog väl in ett slag här dock. Jajamensan. Nu leder du. Jajamän. Jajamän, ett helt slag. Är det så jag vill ha min dag? Nej. Det vet vi inte än. Nej, okej. Nu ser inte jag vart vi ska. Det gör faktiskt inte jag. Jo, det gör jag. Antar. Där. Vi ska ner. Jaja, okej. Undrar om man kan hoppa över...
Ska jag? Smutsar inte nu, då blir jag arg. Nej, jag gör det inte. Jag höll på att göra det dock. Ah, du tänker så. Mm-hmm. Bonk. Get up! Jag tänkte faktiskt hoppa över kanten där, men jag ville inte... Det var länge sedan du sa att jag tajt, du. Ja, det var det. Jag har inte varit så jävla tajt sedan jag... Nu ska vi se vart hålet är. Hålet är... Jaha, där är hålet, banne mig. Det där var dumt, Pippit. Hur gjorde du så? Käften. Du gjorde det med flit. Ja. Snälla Whippy, kan du bara... Där borta, sluta nu. Något sånt kanske? Nej! Idiot! Ja. Bara för jag ska förstöra! Ja. Nej, men nej! Varför hoppar du ner? Jag hoppade ut, Figgen. Ja, vad kul för dig. Käften. Hallå, musen. Hallå. Nej, men dra åt helvete, Eske. Vart ligger det? Jag hoppar ut! Vad hände där? Jag hoppar ut! Ja, jag vet. Jag fick världens jävla konstiga skruv. Jag har ingen aning om vad som hände just nu. Vart är du ens? Jag är på väg mot hålet, försöker! Alltså, jag vet inte vad som händer. Så, ja. Lugnt och maddetracking försiktigt nu. Det är lugnt och harmoniskt nu, Figge. Slag där. Satfläsk! Ja, det är inte så dåligt som jag har slått idag, kan jag säga. Jag har 8 slag på den här banan. Hur känns det? Ja, jag har också 8 slag. Ja. Nej, men fy fan! Och så träffar den kanten av alla ställen. Jag hatar detta spelet. Ja, vi spelar ju det här. Så jävla dåligt gick på en fest. Jag skulle göra en jävla jolo, du vet. Man ska göra jolo. Ska vi se. How about no, no. Här skulle man kunna göra en jolo. Ja, gör inte. Du först! Nej. Och hej. Förbannat, jag skulle inte gjort det då. Tack. Hallå så. Det låg lite dåligt faktiskt. Ja. Det är inte nu, Vippit. Det där var ju dumt. Gamla honungs... Ja, det sjuka där är att det var inte honung från början. Uh-huh. Det var randomizer. Men så tryckte jag ut den och då fick jag en honung samtidigt. Och tydligen så blir man av med den man har då. Ja. Det var ganska sjukt. Nu leder jag med ett slag. Ja. Och... Två va? Ett. Vart är hålet? Jag ser inte, jag skiter i det. Jag kör bara. Kör bara, kör! Ja. Ja. Jaha, där nere är hålet. Jolo. Ha, ha, ha. Röv! Det var ju... Jaså? Birdie! Man ser inte att det är en... Det är inte en takel där. Ja. Whippet, kolla inte om din mamma heter höger. Det är käften. Ja, nu går det bra här. Ska Figge gå vinna jag, här? Jag vet att det här kommer sluta med katastrof för dig ändå när du säger så. Ja. I know. Ja, du är bara... Duable. Nej, inte rulla ner då, din dumme jävla boll. Yay! Par. Oh. Det där så hårt. Ja, du frisade. Nej! Fy fan, vad oflyt jag har! Det där var verkligen on the count. My fy God. Fan, vad oflyt. Kolla, av alla jävla hål jag ramlar i så ramlar jag på mitten, inte i något av hålen. Ja. Sugen blöja! Det låter jätteäckligt tycker jag. Ja, men du är välkommen. This is unprecedented, godfolk. Nej. Åh. Det
Tack så mycket, Bosse! Är det nu? Ja, jag låg ju nästan bra. Jag låg ju nästan bra. Fan. Ursäkta. Hur? Ja, det där fattar jag inte. What the fuck? Ja, jag frågar dig samma sak. Men jag så här då. Ja, men ditt jävla spånröv! Jippie! Nej! Jag var ju över! Jag vet, jag med! Men det ville... Nej, jag så fast i en fucking kant! Jag hatar detta spelet! Ska man bara lägga sig i den, eller... Hej. Men! Stäng luckan då! Ja, men jag var ju för fuck's sake över! Alltså, jag var över! Så, okej. Okay. Ja, man skulle vänta på att luckan stängs och så skjuter den iväg en själv. Och... Vadå? Ja, men du ska inte skjuta så hårt, utan du ska liksom ligga kvar i röret. Åh, fy fan! Jag kommer stråka ut här. 11. Vilken skitbana! Tänk om du hade ramlat ut där, Chris Fittin. Åh, gud! Vad vilken skitbana! Check. Tog jag in ett slag till där? Jop. Vet du varför man skjuter så i de kanonerna? För att på det andra spelet så... Ja, exakt. Så, ja. I know what you mean, man. Gör något sånt här då. Nej! Okej, det funkar inte. Hoppar man i havet så man kör oavsett. Aha, dit kommer man inte. Kula! Kula! Slösa två spel. För den randomen. Det gör inget. Det går bra. Och så såg jag. Snyggt där, Bosse. Woo! Det var snyggt, Whippet. Nej, baby, ja! Nej, baby! Baby! I just want to not you do. Kom igen, you can do this, figgen! You can do this! Nu tar jag igen alla de där slagen som du har... Det är ju så, va? Hur känner du för det, då? Så bra, faktiskt. Ja, ah, där hade du lite flyt. 4 over par. Nu ligger vi lika! Nu ligger vi lika! Fan! Story of my life! Ska du gå och vinna det här, figgen? Ja, det var planen i alla fall. Du tänkte också så, du. Nej! Oh my god! Och vilken jävla flyt du har. Nej! Hade jag det? Hade jag det? Nej! Gissa vem som fick starta om. Ser du? Ja. Kisselasse. Kisselasse. Kissvippit. Kissvippit. För att jag nuddar det jävla hållet. Stanna! Och så tillbaks. Ja då! Birdie nam nam. För dig. Nej, fläskmås. Snyggt, figgen. Synd att det... Okej. Okay. Synd att det inte räknas för att nudda man vatten i tjejen på bajskottet. Nudda vattnet så är det bajs. Kolla här, gör han det och gör han det whippigt, tror jag. Jajamän. Nu leder jag. Ja. Hur kände du för det, då? Det tar vi. Leroy Jenkins! Hallå, fick det? Åh, nej! Åh! Åh, hej! Oj! Nej! Jag räknar ju med hoppet, va? Men, med fläskhål! Där är sköldpaddan bakom! Ja! Yeah! Du börjar se på mig. Oj. Det går inget bra för dig, figgen. Men allt kan hända. Ja, jag vet. Det är 6 slag helt plötsligt. Det är så mycket så allt bra för kan mig. Faktiskt hända. Ja, kolla den här håligheten.
Ja. Hopp! Och så tar du min lilla lodda! Ja. Det är typ... Nej! Ooh, spur dig! Har du bitit i det honungskottet? Suräpplet. Ja. Tar vi igen ett slag här, minst. Akta kanten nu, Ubit. Akta kanten. Hihu! Det hade varit så roligt att det fastnat där. Det hade vi ju inte. Jo. Det är en ett slag. Okej. Nej. Super. Jo då. We can do this. Fuck. Nej. Ja. I made it. You made it. Hopp. Inga problem. Jag made inte det. Jo, du då tydligen. What the fuck? Hej, Figgy! Hej, Vippy! Akta tentaklerna du sen! Nej! Tack! Ja, jag hoppar ut bara för att jag tryckte på den. Ja, yeah, I know the feeling. Så går den och försöker förstöra. Förstör! Fan! Halleluja! Birdie! Akta kanten! Madde tracker! Nu tog du igen ett slag, ja. Okej, fyra slag nu. Sista hålet. Vidrekotte också. Nu är alla medel tillåtna. Alla medel är tillåtna nu. Öppna stort och se. Ah, man, det dragger. Ah. Jag vet inte vart jag ska faktiskt. Hallå, Fika? Hallå, nej! Tentakel... Oh. Vad sa du? Tentakel. Hello. 16:55. Äckliga porer den här nissen. Och så kommer man upp där, vet du. Kan du sluta med dina äckliga randomizers? Hade varit snällt. Nej. Fuck, jag blev utkastad av en tentakel. Ja. Det är din mamma, Whippet. Det är din mamma! Ja. Jag vill bara upp här. Lugnt, skickligt. Ja. Och så har du freeze. Fy fan vad vidrigt. Jag vann, Figgen! Jag vann! Jag ligger ju så jävla obra också. Jajamän. YOLO. Det gick inget bra. Det gick inget bra för dig där. Fan ska jag lösa det här? Jag måste ju göra så här. Jävla tänd. Fatta vad det där luktar här av den andedräkten. Det här skulle vara min dag idag! Det var inte din dag idag. Det är oftast aldrig din dag. Har du tänkt på det? Åh, snyggt där! Grattis, Figgen, att du kom i målet. Och under 100! Ja. Kära tittare! Vad tyckte du om detta? Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera. Om ni inte redan gör det förstås så ses vi någon helt annan dag i något helt annat spel. Så ska jag gå och gräva ner min grop. Det tycker jag du ska göra faktiskt. Ha det gott nu! Hej då!